I den här filmen kommer vi att berätta om ITP2 ålderspension. ITP2 är en förmånsbestämd ålderspension som gäller för dig som är född 1978 eller tidigare. Att pensionen är förmånsbestämd innebär att du i förväg vet vad du kommer att få för pension när du fyller 65. Du får alltså en prognos för hur stor din pension kommer att bli. Hur tjänas ålderspensionen in? Pensionen tjänas in från att du är 28 år tills dess att du är 65. För att få ut din maximala ålderspension ska du ha arbetat fram till 65 års ålder och i minst 30 år totalt, mellan åldrarna 28 till 65. Hur räknas ålderspensionen ut? Pensionens storlek beror på vad du tjänar, hur länge och hur mycket du jobbar. För att räkna ut hur stor pension man kommer att få används lönegränser och inkomstbasbelopp. Inkomstbasbeloppet ändras varje år beroende på hur inkomsterna i Sverige utvecklas. Det här är alltså ett belopp som används för att mäta inkomsterna i Sverige och på så sätt räkna ut hur stor pension du kommer att få. Lönegränserna däremot är de samma varje år och det finns 3 olika lönegränser. De 3 lönegränserna baseras på inkomstbasbeloppet. Den första lönegränsen ligger på 7,5 inkomstbasbelopp. Upp till denna gräns får du 10% av din årslön i pension. Den andra lönegränsen ligger på 20 inkomstbasbelopp. På den del som ligger mellan 7,5 och 20 inkomstbasbelopp får du 65% i pension. Den tredje och sista lönegränsen ligger på 30 inkomstbasbelopp. På den delen av din årslön som ligger mellan 20 och 30 inkomstbasbelopp får du ytterligare 32,5% i pension. Här kommer ett exempel. Det här är Lisa. Hon är 45 år och har en årslön på 465 000 kronor. Inkomstbasbeloppet under samma år är satt till 59 300. Den första lönegränsen ligger därmed på 444 750 kronor. Baserat på Lisas årslön ser prognosen för hennes ITP2 ålderspension ut så här. Lisa får 10% av den del av hennes årslön som når upp till 7,5 inkomstbasbelopp. Eftersom en del av Lisas lön även ligger mellan 7,5 och 20 inkomstbasbelopp skulle hon på denna del få 65% i sin pension. Prognosen för årsbeloppet av Lisas ITP2 ålderspension blir då 57 638 kronor. Vilket innebär att hon skulle få 4 803 kronor varje månad från sin ITP. Och det här beloppet får hon så länge hon lever. Den här prognosen gäller om Lisa arbetat i 30 år fram till 65 års ålder. Skulle hon bara arbetat 15 år fram till 65 års ålder får hon bara hälften av vad prognosen säger. Om Lisa skulle sluta arbeta före 65 års ålder får hon hem ett brev. Där kan hon se hur stor pension hon tjänat in under den tiden hon haft ITP. Beloppet kan hon se i Collectums årsbesked, det röda kuvertet. Nu hoppas vi att du fått bättre koll på din pension.